Tjena, Otto. Smart Eye, Q3. Mötte den förväntningarna? Det ska vi prata om idag. Häng med. Och det jag tänkte vi skulle gå igenom idag, det är följande. Om vi börjar med tillväxten. Den var 25%, 99,1 miljoner kronor. Så det såg ju bra ut. Men vi ska gå på djupet kring finanserna lite mer än så. Men vi ska också titta då på burn raten. Kassa och kredit. Man har nu en skuldsättning på 150 miljoner. Man har pengar i kassan och man har ytterligare kredit. Och det totala utrymmet är 106 miljoner. Och frågan har ju varit, kommer de här pengarna nu att räcka fram till positivt kassaflöde? Och bolaget tog upp en ny kredit på 50 miljoner. Där man tycker att det borde räcka för nu. Men man har också en lite försiktigt uttalande kring just det som vi ska också återkomma till. Sen juli 2026. Det är ju det handlar väldigt mycket om i Europa. Att hur går takten för DMS gentemot ett datum när alla bilar kommer att ha det? Och hur snabb tillväxt kan vi se fram till dess och bortom juli 2026? Säg som Kajan här, att fatta eld. Här gäller det att fatta tid. Cabin monitoring är ju nästa fråga. Så DMS är ju avgjort i stor utsträckning. Och nu pratar ju många om vad som ska komma härnäst. Det vill säga när man övervakar hela kupén. Och det kommer ju då att avgöra huruvida Smart Eye kan behålla marknadsandel och kanske öka marknadsandel. Eller om det finns hot från andra spelare i branschen. Så det ska vi prata lite om. Vi ska också titta på vad de externa ögonen säger. Vad Redeye, hur de kommenterar rapporten. Och kanske lite grann marknadsreaktionen. Och det leder oss givetvis in på börsvärdet. Vi går in på hemsidan. Och där hoppas jag att du har anmält dig till nyhetsbrevet. Så får du alltid det senaste. Sen kan du gå in på portfölj och klicka på Smart Eye. Och här finns då grafiken uppdaterad. Vi kan väl klicka oss ner här till den här bilden till att börja med. Och den visar, i de blåa staplarna, så visar den nettoomsättningen och hur den har utvecklats över tid. Och sen har vi de gula staplarna som har varit kassan. Och då ser man när bolaget har tagit in kapital. Då drar den iväg såklart. Och så ser man hur bolaget då bränner kassa för att man inte har positivt kassaflöde. Och det här har ju varit den eviga frågan i det här bolaget. Kommer kassan att räcka? Hur många nyemissioner kommer det bli? Hur mycket utspädning får vi? Och nu har bolaget alltså valt att gå in i skuldsättning. Från att inte ha haft skuldsättning fram till Q3 2024. Och det för mig säger ju någonting också om att bolaget ser att de här intäkterna är på väg upp. De här ljusblåa staplarna, det är min prognos som jag har satt där jag vill se bolaget för att kassan och krediten faktiskt ska räcka. Och nu i Q3 så mötte bolaget mina förväntningar i alla fall. Men jag tittar på flera nyckeltal. Här har vi årstillväxten. Den har ju mattats av lite här nu på slutet. Och det är väl det som gör att många säger, okej, här pratar man hela tiden om att man har vunnit 40% av marknaden. Man är en stor aktör för DMS. Det ska rampas upp. Men vi har inte riktigt sett den upprampningen. Det gick ju väldigt fort här upp från 65-100 miljoner upp till 300 miljoner. Väldigt kort tid. Men sen har vi haft en liten platå. Men nu så drar vi iväg på rullande 12 månader här igen då i samband med Q3. Och det här förväntas ju då fortsätta. Men låt oss titta ännu djupare. Här tittar jag på nettomsättning, EBITDA och operationellt kassaflöde. Q2 var ju första kvartalet där vi hade positiv EBITDA. Och nu fick vi en ännu starkare lönsamhet. Samtidigt som det operationella kassaflödet var negativt, 12 miljoner. Vilket var sämre än i Q2. Och det var väl det jag reagerade på initialt. Att varför ser det ut så? Och det förklarade CFO:n i presentationen hos Redeye med att det hör ihop med kundbetalningar som kommer i Q4 istället. Men så investerar ju också bolaget i framtiden. Det vill säga man tar ju pengar för att investera i framtida förmågor. Och då kostar det mycket pengar.
Och då tittar vi på burn-raten. Den var 37 miljoner. Och den var ju runt 37 miljoner även i förra kvartalet. Och då kan man oroas för det är det som bränner kassa och kredit just nu. Men då är ju frågan så här, man kan också se det så här. Det här är ju det gummiband som bolaget har om de skulle behöva dra ner på kostnaderna. De skulle kunna slå av på utvecklingen, dra ner på kostnaderna och casha in på tillväxten som kommer. Kombinationen av att de vågar fortsätta investera i sin verksamhet, tar upp en högre kreditlina, betyder ju att det finns ett självförtroende i bolaget att det här kommer gå vägen. Så att jag väljer att tolka det så. Men sen kommer vi till min absoluta favoritbild här då. Här har vi design wins. Och då ser man här i grönt hur många bilmodeller som har gått i produktion. Och sen här ser man totalt antal vunna design wins som är nu uppe i 365, varav 10 har interior sensing. Och nu i samband med Q3-rapporten så är vi uppe i 105 bilmodeller som är i produktion. Och 260 bilmodeller ska fortfarande gå i produktion. Sen är det ju också så att man måste titta på volymen av de här bilarna som går i produktion. Det är ju inte så att en bilmodell när den börjar produceras har sin peak i försäljning. Så det betyder ju att de här 105 bilmodellerna kommer ju öka i försäljning i sin normalfördelningskurva samtidigt som vi får nya bilmodeller in. Så det är det här som driver tillväxten. Och bolaget, vi förväntar oss här nu att vi kanske har 145 bilmodeller någonting i slutet av året. Det återstår att se. Det kan slå lite fram och tillbaka, berättar vdn också. Det går inte att säga exakt när bilen går i produktion. Men att vi taktar då mot det här juli 2026 kommer ju göra att vi driver en enorm förbättring. Och det ska jag komma tillbaks till. Och då ska ju förhoppningsvis Automotive Revenue följa med. Och det ser vi att det gör. Vi hade Automotive Revenue på 49 miljoner här. Och det här är ju högmarginalen som växer. Alltså det är ju licensintäkter med 100% marginal i princip. Och det betyder ju att vi går mot lönsamhet. Så jag gillar att det här nu hänger ihop. Jag gillar att det finns volym kvar att hämta på de bilmodeller som har gått i produktion. Och jag gillar att det är fler bilmodeller som kommer att gå i produktion. Och det är helt logiskt. För det här handlar ju om att fatta eld. Som jag ska komma tillbaka till. Ja, här ser vi också hur många OEM då som har gått i produktion jämfört med förra kvartalet. Så i Europa har man gått från 6 till 9 OEM i produktion. Så från 24 design wins till 36. I Asien från 5 till 5, men ytterligare bilmodeller, så 42 till 45 design wins. Och i Nordamerika så har man inte någon förändring på design wins eller OEM-sidan, men där säger Martin i Redeye-klippet att volymen i de bilarna ökar. Och då kommer vi till det här, vad är det man ska fatta då för att kunna göra en god bedömning av framtiden. Dels så presenterar ju det här Smarteye det här väldigt bra i presentationen hos Redeye och estimerar då hur många bilmodeller som ytterligare kommer gå i produktion 2025. Men den stora frågan, den är ju den långsiktiga upprampningen. Och då finns det en logik i det här. Alltså, globalt så finns det 91 miljoner fordon och du kommer ha en take rate. Det här kommer ju sitta då i 15 miljoner bilar i Europa på årsbasis eftersom alla bilar måste ha det här. Och den upprampningen är den som kommer att ske nu med start 2026. Och eftersom lagkravet trädde i kraft i mitten på 2026 så kommer vi ha en upprampning mot det. Och sen är ju andra halvan av 2026 samt 2027 så har du full take rate i Europa, alla bilar. Och sen fortsätter den här upprampningen också i bilar utanför Europa och Smarteye har tagit 40% marknadsandel. Så det här handlar om att förstå när tekniken rullas ut i bilmodellerna och att det har tagit flera år att utveckla bilmodellerna där tekniken nu sitter. Så det är det som man behöver förstå i det här och förstår man det så kan det ju bli väldigt bra då. Det är det vi hoppas på och bolaget visar självförtroende i att man är på rätt väg i de frågorna. Nu testar vi alltså iris-igenkänning hos Smarteye.
Ja, även om Smarta har tagit 40% marknadsandel på DMS som vi har stora intäkter framför oss, så handlar det också om att vara positionerad för utvecklingen av framtidens teknik i bilarna. Och då pratar man mycket om interior sensing. Och där är det ju relevant att följa SmartEyes utveckling, hur mycket de vinner i att övervaka även kupén samt add-ons till den befintliga funktionaliteten. Det vill säga upplevelser i bilen som SmartEye kan bidra till. Här med iris-igenkänning, du har alkoholanalys ifall någon förare är påverkad. SmartEye bygger ju hela tiden ut sitt tjänsteerbjudande för att behålla och eventuellt öka sin marknadsandel. För det finns ju givetvis konkurrenter som gör det här också. Som till exempel Mitsubishi och andra spelare. För det här är en marknad som inte är avgjord ännu. Det är som i allt annat. Det kommer att vara upphandlingar, det kommer att vara funktionalitet och det gäller att vara i framkant. Och det är därför bolaget också investerar i det. Så det är ju någonting som inte är avgjort på något sätt, men som vi ska bevaka. Och det är det jag tänker bevaka. Att när DMS-en har kickat in, vad är förutsättningarna att SmartEye kommer tjäna mycket pengar över tid och öka eventuellt sin marknadsandel och sin penetrering på sin kundbas? Det ska vi hålla koll på helt enkelt. Ja, nästa punkt på agendan det var externa ögon. Då tittar vi på vad Redeye, uppdragsanalytikern, säger. Och det är en fin rubrik här då. Initial take, bang, inline and a strong outlook. Så bolaget möter alltså Redeyes förväntningar rakt igenom. Och också att det ser bra ut. Så vi är överens, jag och uppdragsanalytikern, om att det här är on track och ser bra ut framåt. Sen tycker jag att du ska gå in och titta på rapportpresentationen för att skaffa dig en egen uppfattning. Väldigt bra Q&A på slutet där vdn lägger ut texten både kring nuläge och den långsiktiga framtiden. Och det känns i mina ögon betryggande. Vad tycker du själv? Ja, det tar oss till värderingen. Och som vanligt, jag ger inga som helst rekommendationer. De här framtidskurserna jag pratar om, det gör jag för egen räkning, inte för någon annan. Men sen delar jag det och tänker högt. Så jag tycker att du ska titta på Redeye och Carnegie. Carnegie har en riktkurs på 112 kronor. Redeye 115 innan rapport. Det var även Carnegies höjning till 112 innan rapport. De kanske eventuellt justerar sina riktkurser, så det får man följa. Men jag ska i alla fall beskriva hur jag tänker. Jag har en modell som skyddar mig från risk. Och då har jag någonting till vänster som jag kallar för hypezonen. Och det är när ett bolag har negativt rörelseresultat och är beroende av nyemissioner och i nuläget krediter. Och då om värderingen är hög så ser jag en enorm risk att man ska trilla ner här och förlora en massa pengar. Sen händer någonting när man går över ett tröskelvärde här att ebitda blir positiv. Och det är precis det som har hänt i SmartEye. Och sen vi gjorde det i Q2 så har vi sett en stabilare kursutveckling. Och det hänger ofta ihop med att marknaden inte är lika orolig längre och är lite mer försiktig med de tvära kasten också i hur man handlar bolaget. Och sen kommer mina estimat då, och då försöker jag beskriva hur jag tror att rörelseresultatet kommer att utvecklas över tid när de här design winsens går i produktion. Och det här gröna området, det representerar då bidraget till lönsamheten utifrån den 40-procentiga marknadsandel som bolaget har tagit och utifrån vilka intäkter man har idag på vad som har gått i produktion. Och det här kräver givetvis beräkningar och de beräkningarna kan ju vara direkt felaktiga. Så därför så uppmuntrar jag dig att räkna själv. Men om man då skulle värdera bolaget på en multipel 12 här när vi har ett helår med full penetrering i Europa plus det som är på väg i både USA och Asien. Då kommer jag fram till att man skulle kunna närma sig en ebitda på 470 miljoner. Och då skulle det kunna ge det en framtidskurs på 152. Sen kan ju marknaden sätta en högre multipel på det här. Till exempel multipel 18 då, som kanske är mera nära peers och andra bolag som gör en sån tillväxttakt. Och då är jag ändå försiktig. Och då ger det en framtidskurs på 229-240 kronor. Så återigen, den här modellen har jag skapat för att själv
sälja i rätt tid när jag tycker att ett bolag blir övervärderat. Som ni ser här då, potentiellt övervärderat. Och det var det som hände för mig i Intellego, att jag sålde ju där på Q2-rapporten för att modellen sa sälj. Likväl som att om bolaget skulle ligga under den här linjen så är bolaget då potentiellt undervärderat i min modell. Och nu med den kurs vi har så är vi ju under både Redeyes och Carnegies riktkurser och vi är under min framtidskurs. Så det betyder ju att jag känner mig relativt trygg med den investeringen nu när vi börjar röra oss åt höger i det här. För bolag som rör sig åt höger i det här bubbeldiagrammet, de kommer så småningom alltid att stiga. Och här vet vi ganska mycket. Det som skulle kunna hända här är att bolaget bränner alla pengar på nyutveckling. Men det är ju inte troligt att bolaget skulle göra det, även om vi ser att de har en hög burn rate för nyinvesteringar. Sen finns det säkert andra risker också, men till exempel att de här biltillverkarna skulle backa nu, det svarar Martin på i klippet. Och han säger att det är ju inte realistiskt, i min tolkning då, närmast att en färdig designad bil i produktion skulle backa från en teknik som nu är obligatorisk. Men däremot kan ju marknadsandelar förändras över tid, och det var ju det jag sa innan, det är det vi ska bevaka. Det här kollar jag på hela tiden. Så efter nästa rapport så kommer jag göra en ny uppdatering. Och sen har jag ett gult område här. Och det gula området, det är uppsidan. För bolaget kommunicerar ju också att de har chans att ta ytterligare design wins på de kunder man har. Och då pratar vi delvis interior sensing och den här nya typen av teknologi som man implementerar. Till exempel den här iris-igenkänning och så vidare. Och då finns det en uppsida, och då skulle det kunna också ta oss till ännu högre lönsamhet. Så att det är så jag tittar på det. Återigen, gör din egen analys. Lyssna inte på någon annan. Men jag delar gärna hur jag tänker. Då förstår man lite grann kring hur man kan jobba med riskjusterad avkastning även i högriskbolag då. Nu blir det tumutdelning. Jag brukar ju dela ut tummar som betyg på rapporten. Och det blir en grön tumme upp här då för tillväxt. 25%, 99,1 miljoner. Det blir en gul tumme åt sidan för burn-raten. Vi har en skuldsättning som växer. Även om vi har utrymme kvar så är det givetvis något att vara vaksam på nu när man utökar krediten. Det ser ju lovande ut, men också så kommer bolaget ha en skuldsättning med sig in i upprampningen. Och just upprampningen, att förstå den, det är mest. Jag tycker bolaget förklarar det väl. Jag tror Kajan hade varit nöjd, så jag ger en tumme upp för förståelsen i att det här kommer att bli bra och takta fint. När det kommer till framtidens förmågor, nästa generation av interior sensing och så vidare, så blir det en tumme åt sidan. Och det beror ju helt enkelt på att den här affären inte är avgjord. Jag känner mig trygg när Martin beskriver hur mycket man investerar i adderande värde i kupéupplevelsen som man har möjlighet att adressera. Sen samtidigt så är inte den här kartan riktigt färdigritad än, vilka vinnarna blir för cabin monitoring och för andra funktioner i bilen. Det finns många som slåss om det. Vi ser också en konsolidering i den marknaden. Det är svårt att få lönsamhet, så det finns aktörer som äter upp varandra, men Smart Eye ser ut att kunna stå på egna ben nu med tanke på DMS-upprampningen då. Så det här ska vi följa. Och sen externa ögon. Redeye tyckte att det var en bra rapport, så det är ju positivt. Och sen börsvärdet. I mina ögon, börsvärdet är ju under riktkurserna från analyshusen, samtidigt som den är också under min indikation på framtidskurs. Och vi fick en positiv reaktion i kursen på rapporten. Så det konkluderar tumutdelningen. 4 gröna tummar och 2 gula. Jag har ju lärt mig att entusiasm på börsen alltid leder till katastrof. Så att man behåller lugnet även om jag är väldigt trygg med mitt innehav i Smart Eye. Jättespännande att följa och ser fram emot att redan nu att läsa nästa rapport. Och nästa. Och nästa. Och nästa.